och Yumi har blivit förminskade i vår nya kapitelbok och vi behöver din hjälp. Är det där en gigantisk geting? Nu ska vi ta och pranka Tommy. Han hatar nämligen spindlar. Shh. Team Yumi är de bästa prankmästarna. Yumi! Alltså Yumi, jag har inte tid med det där. Om 10 sekunder börjar påsken. Men vad händer då? Jo, det ska jag berätta för dig Yumi. Ditt mål är att få upp det här gyllene ägget med hjälp av nyckeln jag har på slipsen här. Men för att få tag i nyckeln så måste du gå igenom en påskletartävling. Och det första ägget finns någonstans här i Pandai-huset. Åh, vad kul! Är du redo att köra igång och leta efter ägget nu? Ja. Nej, Yumi, jag vill bara ha en kram först, okej? Åh, vad mysigt det här är. Lycka till nu! Hej då! Har vi några ägg här? Så fan! Aha! Inte där i heller. Här måste det väl ligga. Inga ägg! Oh. Hallå! Hallå! Finns det några ägg här? Vänta! Längst ner väskan verkar ligga någonting. Ett geléhallon! Åh, vilken lycka! Vänta, det är ju någonting mer här. Ett gymatomspel! Ett riktigt rackarens kul att spela. Men jag har inte tid att spela det. Nej! Ouch! Gjorde det ont i ryggen? Nej, Tommy den luraren. Han satte ägget på ryggen på mig från första början. Men nu har vi egentligen hittat den. Det ligger någonting här i. En karta! Det är en skattkarta hörni! Och det är ett kryss här. Jag antar att det är dit vi ska. Kom nu! Reklam! Nu kan du skaffa din egna Team Yumi-tröja för att visa vilket team som är bäst. Enligt mina beräkningar så ska krysset finnas här. Oh! En QR-kod. Men skanna den med mobilen. Jag har gömt 3 stycken klädesplagg som du måste ha för att hitta nästa ägg vid stranden. Lycka till! Ni måste hjälpa mig att hitta grejerna nu. Skynda er! Jag ska se. Det finns ju hur mycket grejer som helst att leta. Och ben ju mig. Det måste vara det. Första grejen. Kom igen då. Vad är det här för dräkt? Wow! Men det måste ju finnas mer grejer här runt omkring. Där har vi nästa grej. Ett fint litet unicornhorn. Inte här. Vänta, det glimmar där uppe. I hålet. Ska se. Nu är jag redo att leta efter nästa ägg. Här måste det finnas något! Ja! Det var ett ägg! Ska vi se om jag öppnar den. Nästa ägg finns i trolldomens rum. Säg bara, hej, jag är dum. Reklam! Ja, välkommen! Välkommen! Stig fram! Hallå, Tommy. Vad är det du, Tommy? Nej, det är absolut inte Tommy. Det ser du. Jo, det är det ju. Okej, strutsamma. Det här ägget, Yumi, det ska jag lägga
under en av muggarna. Okej. Okay. Okej. Okay. Nu ska jag blanda de här och du ska hålla koll på vart ägget finns någonstans. Oh, nej, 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 nej. Jag har redan tappat bort ägget. Och då, Yumi, får du välja en. Den tar vi. Okej. Okay. Ett, två. Oh. Jag har fått en kaninnos. Ja, om man svarar fel, Yumi, då blir man sakta men säkert förvandlad till en kanin. Det kunde jag väl ha sagt det från början. Nej, jag glömde den lilla detaljen. Nu kör vi en runda till. Vilken väljer du? Kanin eller Yumi? Ja, men det gäller att jag väljer rätt nu. Jag vill inte bli kanin för resten av mitt liv. Okej. Okay. Ta den här. Okej. Okay. Ett, två. Ja, tyvärr, Yumi. Jag blir ju bara mer och mer till en kanin. Ja, och nu är det din sista chans. Annars blir du en kanin för alltid. Okej. Okay. Sista chansen. Jag tar den här. Okej. Okay. Yes! Äntligen fick jag ägget. Där fick du Tommy. Tommy? Strumsalva, nu öppnar vi ägget. Vi måste följa tråden. Jag undrar vart den leder någonstans. Tråden leder ju ändå faktiskt till ägget. Men var är Tommy någonstans? Vänta här. Tjena, Tommy. Vad gör du för någonting? Varför är du här? Ja, tjena, Yumi. Det är Tommy här. Du, jag ville bara säga att jag drog till Hawaii på påsksemester. Jag pallade inte vänta på dig. Men kul att du gjorde det här påskuppdraget i alla fall. Jag höll på att glömma bort det. Nu ska jag sitta här och chilla. Du kan ta nyckeln och du kan faktiskt... Hejdå, Tommy. Så nu kan jag äntligen öppna ägget. Äntligen ägget mitt! Vad ligger här i, undrar säkert ni också. Vänta. Vad är det där? Tommy? Vänta, Tommy, vad gör du här? Du var inte alls på Hawaii. Tommy! Jag är bara för dig!